Du ska få extra allt. Ja. Och jag undrar hur jag hamnade här. Var inte under gången nog med besvär. Ska kannibalen ha mig till buffé? Du visste jag mör, men jag vill inte vara med. Kocken är kannibal och det är ärtor överallt. Här är jag, fläsket i soppan hos dig. Du ska tunga ryggen till massor, fungera som passagerar. Om du är svensk, ska du få extra allt. Ja! Nej, du får ta